Rain förut, en gammal hårdrocksballad. Det blåser ordentligt hårdrocksväder här utanför Bullets råa turnébuss. Växjöbandet som besöker oss idag. Snyggt med lite hötorgskonst. Och här har ju gamla hårdrocksgruppen Ulrika hittat hem, kan man säga. Nej, fel! Vad var det för någon? For Whom the Bell Tolls, Metallica. Vi kan ta lite... Okay, jag tror det var någon Purple-låt. Vi pratar om de här olika symbolerna som man har i hårdrocksvärlden. Det är tuffa jackor, långt hår, onda blickar. Inte så mycket just från Bully, tycker jag. Alltså en fräck turnébuss också. Hur viktigt är det att åka runt en sån här? Ja, vi accepterar inget annat än den här stilen på fordon. Ni har inrett den själva, eller? Ja, den har blivit genomgången några gånger. Vad är ni mest nöjda med då? Det är nog fan pantnedkastet där, tror jag. Det är ett pantnedkast där. Som man slänger burkar i. Okej, så här slänger man... Okej, så man tar en känd ölsort här. Och sen bara slänger in. Ja, okej. Ja, så samlar man. Ja, det är snyggt alltså. Något annat? Har vi våran sophink då. Jaha. Annars är det inte det här kanske en miljövänlig buss. Årtalet känns... miljövänlig. Det är det bästa. Den drar lite. Ja. Och slänger man här då? Allt annat. Källsortering. Vad får man inte göra i den här turnébussen? Var nykter. Det finns inga regler i den här bussen. Det är det som är det fina, att du bara gör precis vad du vill. Hela tiden. Får fans komma in här till exempel? Ja, herregud. Ifall de är tillräckligt hårda. Men vad är ni extra rädda om då? Är det något speciellt som... rör inte den där? Nej. Ingenting. Här får man röja runt. Ja. Kommer AC/DC få följa med in här sen när ni ska vara förband till dem? Ja. 21 juni var det, va? Om de sköter sig ordentligt så får de ju det, givetvis. Och inte pilla för mycket på stegen och så. Då är de välkomna. Ja, det kan vara känsligt där ifall någon smäller på någon dålig musik. Mm. Då blir det hus i helvete. Man ska ju egentligen helst ha långt hår här in också. Ja, men du är undantag. Ulrika väger upp där för dig. Och vad sätter den här bussen kosan efter när ni har varit hos oss? Ja, vad fasen ska vi? Ni ska till Tyskland? Mm. Ja, vi kanske flyger dit. Vi har faktiskt någon dag ledigt mellan. Så vi ska hem till Växjö igen. Ja, man får se den här på E4 ner. E4. Mm. Sweden Rock är väl nästa ställe man får se den, tror jag. Och när vi är ute och kör. Och flockas runt den. Precis. Ja. Vi ska lyssna på Bullet också en gång till. Mm. I slutet av programmet då. Stämmer. Mm. Tack för att vi fick besöka det allra heligaste. Jag ska inte ens fråga vad som är bakom draperiet här borta. Strax tillbaka. Titta inte heller.